Hur förvarar man egentligen kaffe bäst? En av de allra vanligaste frågorna vi på Kafferost i koppar får är hur man ska förvara sitt kaffe. Det korta svaret är så lufttätt som möjligt. Det ska vara mörkt, torrt och svalt. Men det första jag vill säga är att kaffe, precis som bröd, mjölk, frukt och allt annat du äter och dricker, faktiskt är godast färskt. Ett tips är att inte köpa på dig för mycket. Förvara så lite som möjligt och drick upp kaffet helst inom ett par, tre veckor efter att det har rostats. Kolla alltid efter rostdatum, på samma sätt som du kollar bakdag när du köper bröd. Men mellan varje bryggning, eller om du ska resa bort, hur ska du då förvara kaffet? Jo, alla livsmedel är rädda för värme, syre, ljus och fukt. Detsamma gäller för kaffe. Jag brukar ta fram precis så mycket kaffe som jag behöver för varje bryggning. Sen stänger jag kaffebrevet och ställer tillbaka det i skåpet igen. Då står det lite svalare än om de det hade stått framme. Det släpper inte in luft eller ljus och det är torrt. Gör det inte svårare än vad det är, men tänk på att skåpet inte ska vara för nära spisen eller ugnen. Och så ska du inte ha belysning som står och värmer precis till kaffet. På rosteriet har vi lite olika kaffemaskiner. Den vi har från Siemens, den står i ett svalt hörn inne i lunchrummet och eftersom bönbehållaren både har aromasil för att hålla luften ute och ett UV-skydd så behöver vi inte hålla på att tömma den på bönor mellan varje gång vi brygger och använder den. Det förenklar rejält. Men tänk ändå på att inte ladda i fullt med bönor i behållaren för den sakens skull. Fyll på så du klarar dig varje bryggning med lite marginal men ha inte mer bönor i än för någon vecka i taget. Många har fått för sig att kylskåp är smart. Men det är det inte. För hur var det egentligen med fukten? Jo, fukt finns det ofta gott om i kylen. Och har du sen kaffet fram och tillbaka, fram och tillbaka, så bildas det kondens på bönorna varje gång. Och det blir inte alls bra. Samma gäller med frysen. Det blir ju kondens där också. ju. Och även om frysen är torrare än kylskåpet, så suger bönorna åt sig som svampar av allt annat som står i närheten. Så om du inte vill att ditt kaffe ska dofta eller smaka som din kyl eller frys, så ska du inte heller förvara kaffet där. Men du, lägg inte så mycket energi på förvaringen. För det allra viktigaste för att få ett gott kaffe är att köpa en bra kvalitet och alltid att det är färskrostat.